Hej. Hur reagerade du när du fick rollen? Det var ju många provfilmningar. Jag fick inte den så här till mig direkt. Nej, okej. Men när du väl fick telefonsamtalet då? Efter alla dessa provfilmningar? Grymt. Det var ju fantastiskt. Du hade gjort 3 provfilmningar så att det var ju en lång väg dit. Ja. Men det var grymt. Vad skönt. Det måste verkligen ha släppt. Men vad var det jag tänkte på? Hur hade du någon relation till Monica Zetterlund sen tidigare? Ja, precis som Pippi Långstrump, Köttbullar och Hasse och Tage och hela svenska folksjälen, så har man ju, är man svensk uppvuxen här så har man ju en relation till det. Ja. Det finns i uppväxten. Men, alltså du har haft lite Monica-plattor hemma? Jag fick en platta av min mamma faktiskt. 1 år innan det här var aktuellt. Det var helt skumt. Är det sant? Och då lyssnade hon på henne. Hon hade på känn. Ja, hon hade det. Hon lite... Hon hade hela tiden tänkt att du var en Monica Zetterlund. Men vad det jag tänkte på? Hur har du gjort för att gestalta Monica? Har du liksom gått in i rollen nu? Det är 2 år sedan provfilmerna. Ja, det har varit jättemycket Monica i 2 år, kan jag säga. Men som sagt, det har varit en paus nu. Så nu får man liksom återuppleva lite igen. Mm. Så att jag blir lite nostalgisk. Så här, förra året så höll vi på så här och spela in. Och nu får man ut och känna, uppleva det en gång till. Och det är kul. Premiären är ju rätt snart. Mm. Är du nervös? Har du sett det färdiga? Ja, det har jag. Det har du. Är det bra? Jag får insikt och får uttala mig, men det känns fantastiskt. Det är grymt att få vara med om det här. Ja. Det tack så hemskt mycket. Lycka till. Edda Magnusson!